Ja. Är det en rosa mig dagen till ära eller? Eller hur, visst är den fin? Ja, jättefin. Snyggt. Nu är vi gifta. Vill du dricka öl? Ja, det räcker liksom. Hur skulle ditt drömbröllop se ut då? Och jag vet inte, jag har inte ens börjat tänka på det, för det är ingen som har friat till mig än. Eller det säger, det är några som har friat men jag tackat nej. Men hur friar man då? Hur? Jag tycker man går ner på knä och så gör man det traditionellt som det ska vara. Och det är ingen som har gjort det än? Jo, det är det, men det, jag har inte sagt ja. Varför inte det? Nej, för det var inte då, just då var jag inte, då ville jag inte gifta mig. I dem, när jag var ung, typ. Hur skulle ditt drömbröllop se ut? Ja, men som det här. Typ, det här var ju fantastiskt. Det hade jag 2004 och sen skilde jag mig 3 månader efter det. Så att så ser det ut. Man gifter sig och så skiljer man sig. Nej, gud vad hemskt det lät. Nej, jag har ingen aning. Jag vet faktiskt inte vad mitt drömbröllop är. Det är väl bara att man har en fantastisk dag med en fantastisk kvinna eller man vid sin sida. Nej, men det känns som det alltid har varit. Det är så här det ska vara. Det är så naturligt. Jag känner också att det är så här, så här ska det vara. Det här är det vackraste som någonsin kan hända mig. Detsamma. Det är det bästa som har hänt. Nej, men det är så här, det är så det ska vara. Hur känner du Bobby? Jag har känt honom ganska länge, så vad kan det vara, sen 2008, och det är för att han är ju frisör, så han har klippt mig väldigt mycket och väldigt ofta. Den är slick nu, alltså den är stenhård, det är så här fotbolls som Ronaldo har på foten. Det händer liksom ingenting om det blåser eller vad som helst. Alltså förhoppningsvis är man sjukt kär i alla fall. Alltså grejen är att det får väl se ut precis som man själv vill. Jag tänker typ att jag kommer att ha ett skogsrave mer. Men det är väldigt kul att klä upp sig och göra sig fin. Och det är kul att vara med alla sina kompisar, så det räcker. Det är kul att dricka öl. Ja, det räcker liksom. Om ni skulle gifta er, hur skulle det se ut? Jag och Fiona. Så här kanske. Nej men ja, det skulle vara kul tror jag. Bara väldigt rolig fest tror jag. Och kanske inte i kyrka, mer utomhus kanske. Ja. Ett kyrkoröjv kanske? Ja, om vi fick, ja. Utan en kyrka. Jag har på mig någonting från J. Lindeberg. Flugan kommer från, vet jag inte. Skorna kommer från NK, jag har ingen aning vilket märke det är. Jag vet bara att det var jävligt dyrt. Det var jävligt dyrt. Det är det viktigaste. Är det dyrt, är det skitbra. Nej, det är det inte, jag skojar bara. Men ja, nej, jag vet inte var skorna kommer ifrån. Kostymen Lindeberg. Nej, men idag har de ju önskat sig pengar och det tycker jag är lite tråkigt egentligen. Men nu blev det så. Så att då får de få det. Hur mycket blev det då? Nej, det säger jag inte. Det säger jag inte. Hur är din relation med Bobby? Hur känner ni varandra? Vi känner varandra genom att han har klippt mig i alla år idag. Ja, precis. Så den här är faktiskt Bobbys verk vi ser här. Och det kan, då kan vi se tydligt att han kan sitt jobb liksom. För det, jag ser ju sjukt bra ut i håret. Ja, det var, jag trodde aldrig att det skulle ske. Min man friade till mig i Palma och det var helt oväntat. Med häst och vagn och hela köret. Jag på mig en guldklänning. Tada. Så, nu är det så kallt så vi kan inte ha den här utan. Nej, men en klänning för Talita och skor därifrån. That's it. Det var sången som var min bollspot. Jag trodde ni skulle haja det här. Men jag och Erik har övat väldigt länge inför det här faktiskt. Så det är... Men väldigt bra låtval tycker jag av dem också. Jag och en tjej som heter Sibel sjöng En sån kar, Agnes version. Ja, men jag gör det jag kan göra, jag kan sjunga och spela. Vill man ge någonting materiellt så gör det, men då får det vara lite tanke bakom. Jag vet inte, jag är skitdålig på sånt här. Jag gillar inte presenter. Vad man ger i present, på syrianska bröllop så ger man pengar. För det kostar sjukt mycket att anordna bröllop för 300-400 pers. Svenska bröllop, så finns oftast en inköpslista. Så då går man antingen till NK eller Svenskt Tenn och handlar. Och vad du köpte då? Jag ger pengar. Friar man då? Man gör det fan på riktigt. Alltså ingen jävla så här... Nej, och inget går att fråga så här kompis, dens kompisar vad den ska ha för ring. Det ska man ju veta.
Och sen får man väl göra det precis var och hur man vill. Man ska bara verkligen överraska den man ska fria till. Inte att den kan ana det liksom. Man ska satsa och man ska överraska. Oj, drömbröllop. Det är kanske det som kommer här då, idag. Nej, men alltså jag vet inte om det finns något drömbröllop. Bröllop är ju, det är ju kärlek, det är glädje, det är gemenskap. Så att alla bröllop har ju sin charm och liksom sin status. Och, så att jag tycker drömbröllop, det är väl kanske om man gifter sig själv igen liksom. Jag tycker att överraskningen är det största, att man gör det när man minst anar det. Men kanske ändå på ett fint sätt. Alltså liksom att det inte är bara så här, gå ut genom toaletten och in i vardagsrummet och så bara, hej, vill du gifta dig med mig? Det är lite väl kostigt. Jag vet inte. Jag har ingen aning. De här som gifter sig idag, de har önskat sig pengar. Så att vi får väl se om de får det av mig. Men present är svårt. Jag vet faktiskt inte. Oh, det tycker jag är jättesvårt. Det är så individuellt. Men jag tycker det är ganska bra att ge en gåva. För att det är så pengar då. Så då kan man själv bestämma vad man vill köpa. Vad gav du idag? Jag har gett en stor del av mitt hjärta och en pengagåva. Två prinsar har mött. Nej, men kväll... Årets fest. Nej, årets fest händer nu. Det väntar massa happenings och vänner och fest och fortsätter hela natten lång. Och sen har vi även fest imorgon. Så att det är två dagars bröllop. Så att det är... Här börjar det. Nu är vi gifta. Får vi se en liten kyssa? Ja. Kungafamiljen har precis anlagt. Älskarna bambaj! Hej, hej! Nu står jag här vid Polar.